Liberalerna. Tänkte börja med att prata lite om partiets historik. Partiet grundades den 5 augusti 1934. Deras nuvarande partiledare heter Jan Björklund och han har varit Liberalernas partiledare sedan 2007. Partiet grundades för att få ett demokratiskt samhälle. Och Liberalerna grundades även under kampen för att alla män och kvinnor skulle få rösträtt och kunna ha ett inflytande på samhället. Liberalerna har även bytt namn från Folkpartiet till Liberalerna. Detta byte av namn infördes 2015. Deras viktigaste fråga är skolan och har varit det länge. I dagens debatter ser man hur många partier i princip varje fråga svarar på frågan med sin huvudfråga. Och detta gör även Liberalerna genom att i nästan varje fråga det ställs inför svarar utifrån skolans perspektiv. Och på det sättet lyfter de fram skolan på ett bra sätt. Liberalerna är också en frihetsrörelse, vilket man tydligt hör på namnet. Åren 1991 till 94 ingick Folkpartiet i den borgerliga fyrpartiregeringen efter att tillsammans med Moderaterna gått till val på programmet Nystart för Sverige vid valet 1994. Och inför valet 2006 formade partiet tillsammans med de andra tre borgerliga riksdagspartierna, Moderaterna, Centern och Kristdemokraterna, en allians inför valet 2006. Och detta blev en dramatisk rörelse för partiet. Demokratiska aspekter då. Har Liberalerna haft någon betydelse för det demokratiska genombrottet i Sverige? Jo, som jag tidigare sa så bildades Liberalerna för att få ett demokratiskt samhälle och har sedan länge haft demokrati som en grund i deras politik. Partiet bildades under kampen för rösträtt för alla män och kvinnor under den franska revolutionen och även under den svenska rösträttsrörelsen. Men detta kan man absolut säga att Liberalerna haft en viktig ståndpunkt av införandet av den svenska demokratin och även hur samhället ser ut idag. Och hur ser det ut då när det kommer till partiets viktigaste frågor? Jo, Liberalernas tre viktigaste frågor just nu är skolan, försvaret och integrationspolitik. Skolan, eftersom det strävar efter att alla ska vara så bra utbildade som möjligt. Detta gäller både svenska invånare men även de som kommer hit från andra länder, det vill säga flyktingar. Idag är Liberalerna missnöjda med den svenska skolans resultat och det är något som de tydligt framför i sina debatter. De vill att alla ska få så bra förutsättningar som möjligt för att lyckas i livet och höja den svenska skolans resultat i världen. Liberalerna vill göra detta genom att ge lärarna bättre karriärsmöjligheter, högre löner och mer att säga till om. Och när det kommer till försvaret vill de att Sverige ska öka säkerheten. Liberalerna anser att världen utanför Sverige är oroande och mer osäker än vad den tidigare varit. Och detta gäller främst när det kommer till den ryska militärens närvaro i Östersjön. Och integrationspolitiken, där anser de att man tidigare i tidig ålder ska erbjuda bättre språkundervisning och ge nyanlända bra förutsättningar att lära sig det svenska språket för att på så sätt komma in i Sverige på ett bra sätt. Och ideologi. Liberalerna har haft ganska tydlig ideologi och är väldigt bestämda med hur de vill att ett samhälle ska se ut. Deras tydligaste idé är det som rör sig skolan och folks utbildning. De vill att vi som land ska ha så bra resultat i skolan globalt och jobbar hårt för att göra den svenska skolan så bra som möjligt. Detta är något man tydligt märker av i deras debatter och i deras valmanifest. Allt detta ligger inom ideologin liberalismen. Det vill säga att liberalismen är en samhällsskådning som betonar vikten av personlig och ekonomisk frihet i samhället. Det vill alltså att man ska ha bra förutsättningar för att lyckas. För att göra detta tycker partiet att man ska ha en grundutbildning som är stabil. Därav deras stora satsningar inom skolan. Och när det kommer till röster. Partiet har sedan det bildades haft ett genomsnitt på cirka 13,8% av rösterna i riksdagsvalet. Deras högsta procentandel som partiet haft har legat på 24,4%. Och detta var valet som var 1952. Alltså ganska länge sedan. Under de senaste åren som sträcker sig 2006 har partiet legat mellan 5 och 7% av
rösterna i riksdagsvalet. Om man tittar på vilka delar av Sverige som röstar mest på Liberalerna är det de södra delarna av Sverige. Mest runt Stockholm och Göteborg. Där brukar stödet i varje kommun ligga runt 6-10%. I valet som var i år röstade 4,6% kvinnor på Liberalerna och 4,3% män. Och detta är alltså av hela Sveriges befolkning. Om man tittar på åldrarna i valet och vilken åldersklass som röstade på Liberalerna kan man se att 10,4% var mellan 18-29, 38,3% var mellan 30-49, 28,5% var mellan 50-64 och 22,8% var från 65 uppåt. Och av dessa så var det 4% som röstade för första gången. Och det man kan se bland de här siffrorna är att den största gruppen är de som ligger mellan 30 och 64. Alltså folk som är ganska medelålders. Och det var även 4,6% som höginkomsttagare.